Right, börjar nu. 3, 2, 1. Hallå och välkommen till Shitfilms Productions Gaming. Jag kör lite mer We Need To Go Deeper. Jag vet inte om den här kommer upp innan eller efter de andra We Need To Go Deeper-sakerna som jag gjort redan. Den här gången har jag inte Gustav med mig. Den här gången har jag Zetterberg 123, också Jee. kallad Pleb. Säg hej, pleb. Hallå. Yes. Vi tar The Perle och två crewbots med oss ner i djupet. Inte spännande? Eller? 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 Jag tar min Tesla gun. Den är Och jag extremt har min wrench. OP. Ja, yeah, du är noob så du har bara en wrench. Men vi kommer behöva någon som kan reparera, obviously. Här är jag och mitt getskägg. Oh! Shit, det är redan startat. Hey, vad fan gör du, slave boy? Fucking slave boy. Har du ett utropstecken? Vänta, vad fan? Jag måste kolla på den igen. What the fuck? Du har ett utropstecken mitt i slave. Och sen har du en nolla. Istället för O, wow. Riktigt nice. Oh! Det var en vägg. Okej, okay, jag svängde precis innan. Ingen fara. Det är spännande. Det är alltid spännande att se vad kan hända nere i djupen. Antingen kraschar man i en vägg. Eller så blir man uppäten av ett monster. Eller så bara... Nemo kommer att fissa dig. Ja, det finns en mega Nemo som kan äta upp en. Alltså en jättestor clownfisk med en så här blodig mun. Yes. Spooky, eller hur? Yes. Så, våran plan, pleb. Berätta om våran plan. Ut! Vart? Ja. Ut. Loot och skjut. Loot and shoot. Det är vår plan. Och sen så använder vi... Kolla vad våra bottar heter. Vi använder alltså... Andrew Busta och Botti Darko till att skydda oss. Så nu är det alltså en bot som skjuter åt oss. Och han verkar vara rätt så effektiv, måste jag säga. Shit. Antagligen bättre än vad du hade varit. Ja, det tar vi lite här. Jag vet. Nu jag skjuter han bara vid. Lagar också. Vad fan håller han på med nu? Okej, nej. Du hade nog varit en bättre gunner. Vad fan håller han på med? Åh, oh, jeez. Jag drack lite Celsius och så bara droppar upp i näsan. Jesus Christ. Båtarna sköter inte Eden, så jag får sköta den. Ja, det kan inte vara så svårt. Jag har inte testat, men... Det ser inte så svårt ut, det är bara knappar och spakar där nere. Oh! Jo. Biter på skölden. Nej, det är fan säkert. Och ja, som alla vet, så fanns det ubåtar med deflektorsköldar på 1800-talet. Det är bara ni som inte vet det. Tittar du där hemma? Ja, oh, en gråta, en liten loot, yeah. Bang. Undersea cave pleb, ut med dig, damerna först. Oh. Shit, wrench, ska du oh! Såklart, lite mer crabs. Och lite mer lutt. Bara fucking blixtra ner dem direkt. Bara ta ett owna dem. Och du får bara basha dem med din wrench. Din skrubb. Va? Va? Ah, shit. Helvete. Var försiktig nu, slaveboy. Det blir fuckad. Jag tror all pengar man tar får båda, tror jag. Ah, shit. Det är en stor jävel där uppe. Big boy, big boy. Oh, fuck.
It's a big boy. Big boy. Åh oh, nej. Casey the Vengeful kommer att äta upp oss. Big boy. Ja, du. He did. Finns på. Ja, fan. Krabs. De här sexiga krabs. Yes. Wrenchen gör inte ett jävla skit. Nej, det är bara en wrench. Den är inte designad för combat. Den är designad för att laga hål. Tyvärr. Och de har bättre wrenches än dig. Jag tror de har såhär, vad fan är det där? Monkey wrenchen. Ja. Ja, vi är omringade. Oh. Mela ut. Mina pengar. Mela ut. Så jag kan köpa. Jag sparar fortfarande ihop till min kaptenens uniform. Jag ser ut som en. Mela ut. Åh! Oh. Uppgraderingen där uppe. Ah, oh, shit. Oh shit! Det kör! Jag säpar han. Oh. Vad är det där? Fan, vad är det där för? Åh! Cannon rotation speed, det är riktigt bra. Japp, där var looten. Jag alltid fick! Vadå, det är bra! Det är första grottan. Det är fan kört. Men, pleb. Slave boy! Bara du fortsätter slava och laga hål så är det inte kört. Och blasta crabs. Nej, här nere har vi inte varit. Har vi inte varit här? Oh, shit. Nej, det är mer loot. Kistor fulla med pengar. Oh. Cash. En vattenkanna, det är fuel. Oh fuck, jag tror... Oh nej. Fuel. Goodbye. De bara dör. Va? Du också? Helvete. Shit. Jesus. Pleb. Yo! You die on me. Åh! Oh, det var en krabb in the chest! Vad är det här för bullshit? Wait, och här är fuel. Kolla de här två döda jävla idioter. Jag går åt andra hållet. Fuck that shit. Jo. Oh. Så hårt. Oh. Vi hittade... Jag får bara en klämmer. Det blir en statue, a fish-like humanoid. Shit. Såg från Atlantis. Åh, medkit. Fuck. Jag är död. Jag kommer han. Jag stod och läste vad vi hade hittat. Jag bara stod och tittade på en skulptur som vi hittade och märkte inte att jag blev fistad i äset av en musla. Vilken nob. Jesus. Åh nej. Så nu är max health reduced for forever. Jag har två mindre health. Ja, det är så drygt. Loot! Det är loot. Nu dör våra fucking bottar igen. Goodbye, true world! Det var nice cave. Var det nice cave där borta? Så här borta. Jag bara fightar massa krabbs. E-boy! E-boy! Jag lootar allting nu. Samen? Slave boy! Rostiga burkar följer efter oss. Är det mer shit här borta? Nej. Mera shit. Loot. Vi ser. Fan! Zap! Shit. Där var det ett jävligt huvud. Ah, nu är det loot. Ah, finns det. Ah, get this box. Japp. Yep. Oh fuck, vilket hål är det? Jag är stuck. Up your ass. Jag kommer aldrig hitta upp härifrån, vad fan? Ragnarok! Ragnarok! Where are we? Ja, den där referensen får ni titta på. Trailern till Thor Ragnarok. Tänk på första linen som Bruce Banner, heter Bruce Banner, säger i den trailern. Where are we? Säger han.
A little meme, inside joke there. Right there. Åh! Nu sticker vi djupare. Djupare ner i djupen. Åh, jävlar, det kommer en svärdfisk i här. Fuck. Jag hör vatten, slave boy. Fixa det. Ja, nu. Ja, fixat. Botten har fixat det. Åh, nej. Ja, jävel. Nej, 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 nej. Nej! Nej! Fuck! Shit. Det är fucked. Ja, det är pumpor i mitt rum. Det är inte vanliga pumpor. De lever och slår mig. Nej. Och så ser man så vatten också. Ja, vattnet är fixat. Vattnet är utspolat som en toalett. Där kommer till pumpa boy. Jag tror jag ska försöka outrunna honom. Men jag behöver använda fuel till det. Vårt fuel. Precious shit. What? Våra bottar dog igen. Ja, hur fan är han död igen? Pleb? Du har oljat dem i morse. Nej! Kom här. Han skriker. Vi skjuter. Oh, yes. Vi lever. Jag är helt fisk. Den som är vid kanonen skjuter helt fel håll. Det är bottjävlar. Bottjävlarna är inte så bra på att skjuta. Vi har en bläckfisk efter oss. Åh! Det är ju en bott. Gråta! Ja, fucked. Shit! Shit! Ingen gråta, han får så fan. Okej, okay, bläckfisk är fortfarande på oss. I grottan. Nej. Alla hans tentakler försvann. Ja. Det var en väldigt tight öppning så vi såhär skärde av han. Nice. Fan, det sista. Ja, det är fixat. Jag gillar det här jävla. De här high definition skruvarna här. Ja. Ja, det är väldigt high def. Hur fan får vi plats i den här? You fucking paint. Du, nej. Jo. Ha respekt för skaparna av det här spelet nu. Men ja, okay, jag måste säga att just det här. Det här ser inte. Tyvärr. Tyvärr. Ja, med fuel. Man hittar mycket fuel i grottorna så man har råd att springa ifrån bläckfisk. Vad är här? TNT? Du hittar TNT? TNT? Oh my god. Kan jag få det? Ja. What the fuck? Oh my shit! Den här är min, den här är min. Yes, det där är en sån här bullshit. Den gör dock ingen damage, jag kan inte göra någon damage alls nu tror jag. Jo, jag tror du kan skjuta bultar i facet på krabbor. Wow. Jag kan spränga deras ass med det här, holy shit. Och spränga er dock. Whoops. Botten har mitt ass. Ja, fan. Jag älskar dynamiter. Det här stor hög med pengar där som jag sprängde skit. Ja, jag är bara combat. Jag har en fucking Tesla gun och dynamit. Inte mycket laga för mig, mer förstöra här. Men det är ingen fara, det är vad jag har dig till antar jag. Och bottarna såklart. Det är de bäst på, det enda de är fucking bra på. Jag tror du borde skjuta egentligen. Stör dem igen. Ja. Du är fortfarande bot manager. Vad fan är det här? Han kastar mycket shit på honom. Dynamit. Sluta kasta dynamit. Kan vi fucking dö? Jesus. Jag har lite lågt med liv. Slave boy. Jag älskar dynamit, pleb. Älskar den. Det är inte så lätt att använda den i ubåten och spränga mig i skiten. Jävla vad lut. Ja, han vad är det för något fast? När tar jag full health. Perfekt. Och där är det till dig också ifall du har dött. Den tar jag.
Fantastiskt, vilken bra grotta. Loot, loot. Inga uppgraderingar dock, vad jag har sett. Jag tror vi grottan är klar. Grabs. Åh oh, nej, det är inte klart. Ja, oh, med krabbor. Fuck. Fan. Det. Ah, shit. Nej! Jag tror inte om det där. Det är Plebs lillebror som är dum i huvudet. Om ni hör det. Ja, shit. Eller, kör. Vart? Jag kommer! Din jävla TNT fick vi till Topi. Ja. Ja. Jag som orsakar det. Jag kommer! Well. Nej, shit. Åh! Oh! Det finns en uppgradering här. Se vad det är. Åh, den rör sig! Det är något jävel som har använder som skal. Åh, oh, yes! Armor plating. Mindre för dig att laga. Oh. Det är mer shit här borta. Det är bra. Det är bra grotta. Går vi tillbaka. Ja, vi är klar. Vi ska ta oss djupare. För we need to go deeper. Du? Det är namnet på spelet, Pleb. Har vi kollat här uppe? Oh. Ja. Perfekt. Botten verkar fastna i taket dock. Jag tror han klarar sig. Jag ska bara ta en quick nap under mina fina tavlor. Okej. Okay. 1115 meter djupt. Är det meter? Ja. Eller phantoms? Jag vet inte fan. Phantoms, ja. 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 Fan är phantoms. Inga bottar. Oh. Okej. Okay. This is fuck boy. Down we go. Oh shit, det är redan massa jävla fiskar. Nej. Jag bra. Det kommer en time trap. Hallå? Ja. Vet du något steg? Oh my god! Ja, ah, fuck. Vad i hela världen? Han fixar en apa. Jag spränger. Spränger. Pang. Han är inte död. Kör du med mitt hjärsle på honom. Han är inte död. Är han död nu? Jag tror han är död. Oh. Jag tror han var ett spöke. What the fuck? Jävla random är inte det där. Vad händer här ute nu då? Vi kraschar in i en väg såklart. Botten kör. Bort från hjulet, bottjävel. Helvete. Ja, det där är typiskt jävla problem. Vi havs explorers kommer in i. Apa ombord, såklart. De vill döda oss. Oh. Ja, nu är faktiskt. Ett annat problem. Gigantiska jävla bläckfiskar som vill döda oss. The Quad Gang. Oh. Oh, fuck. Ladda torpeder! Den spyr ut mindre bläckfiskar. Och de hamnar på oss. Åh, nej. Jag ser inga torpeder avfyras. Då slänger jag en dynamit. Fuck! Jag trodde att dynamiterna kanske skadar ubåten. Shit! Skjut torpeder! Det är en order från kapten Halv. Var? Ja, den eller då? Hoppas jag. Mer! Vad spyr den ut mer? Nej. Skjut den där bläckfisken! Botten skjuter inte torpeder. Men låt inte botten skjuta! Själv! Shit!
jävlar tar vi ner snett. Åh, nice, rakt i ögat. Oh. Fast det är en mindre ur efteråt. Åh, oh, yes, snyggt. Snyggt skjutet där. The action heroes. Okej, okay, bra torpeder i stjärten på. Fjum! Eller bang. Bang. Det är speciellt damage på oss. Jag tror inte det. Nej. Ah, oh, shit. Båten har fixat det. Ja, oh, nej. Jag vet. Vart? Ja. Oh. Jag tror båten kommer att göra first aid på dig. Vis. Mm. Med deras kalla fingrar. Måste gå ut själv. Fylla på. Nej! Nej! Bort! Ja, fuck. Devs. Sluta dö! Men, vad är det som händer där nere? Oh shit. Läckfiskar i sängen. Just nu ska jag sova här. Kom upp till min captain's quarters, det är ett hål i väggen här uppe. No, no. Nu skjuter botten då. Där feta jävels face. Vart skjuter ni någonstans? Nej! Mera jävla pekniska. Yes. Av helvete. Oh. Fyll hans face med lead. Shit. Nej, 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 nej. Helt nödvändigt. Den där jäveln. Jag använder vårt fjol. Sådär ja, nu. En episk fight. Kom igen. Bang. Bang igen. Nej, jag behöver fylla på skit. Oh shit. Oh shit. Au. Oh nej, jag sådär. Oh. Nej! Fläckfisk skit i fönstret. Ja, han är så död. Slave boy! Riktigt nice, slave boy. Slavat ner dig lite grann. Och nu ska vi in i ljuset återigen. Se vad som väntar oss. Får vi se i nästa episod. Oh, we need to go deeper. Med pleb.